Jag har varit besatt av din hemlighet i över 5 år. Dina gåtor och dolda budskap har tagit mig till Florida nu. Och jag har försökt vända på varje sten för att hitta svaren på det hemska du försöker dölja i din musik. Med vänliga hälsningar, John Mork. Hej John. Tack för ditt brev. Verksamheten drogs igång för att jag skulle få ett spännande och givande äventyr när musikkarriären inte tog fart. Mord är helt naturligt. Det finns i naturen. First kill, big deal. Second kill, no big deal. Med vänliga hälsningar, Peter Mangs. Tycker du att det är fel att skjuta en annan person? Jag har resonerat på det viset. Peter Mangs adopted a solo and serial killing spree. Vi ska börja i Malmö där polisen söker en gärningsman. Så väntar de på busshållplatsen så blir de bara skjutna. Det är obehagligt faktiskt. Under det senaste året så har en person skjutits ihjäl och 8 skadats av någon som hela tiden kommit undan. Givetvis finns det risk för nya skjutningar. Det är någon som skjuter personer. Hylsamerna har inga övriga spår. Blir rädd liksom. Det är 20 meter från mitt hus. You have this single person who goes out and commits and what appear to be random acts of violence but aren't random at all. Polisen utreder nu om det finns ett samband mellan ett 15-tal skottlossningar i Malmö under det senaste året. Samma vapen har använts vid flera skjutningar och nästan alla offren har invandrarbakgrund. Mistaken to some extent as just more of a generic serial killer as opposed to a white supremacist terrorist, which is exactly what he was, that had the special privilege, kill for a cause. Jag är invandrare så jag känner mig att jag kan bli en av dem. He targeted Muslim, Afro-Swedish, the Roma. Och han skjutade. Politikerna gör ingenting mot detta. Det är mycket nära skolan. Mycket orolig. Jag vill att det ska hända något med mig. These racial terrorists think that if I commit a crime bad enough, we can get people to give up the good. Hallå, ja. Jag ringer från polisen och vi behöver prata med dig, förstår du? Jaha. Vad konstigt. Det finns folk utanför din bostad och väntar på dig, så jag skulle vilja att du gick ut då. Jaha du. Vad händer om jag inte öppnar? Vad händer med min dörr nu? Visa nu händerna, Peter. Bara gör som de säger hela tiden, Peter. Gripna gärningsmannen, vem är han? Det är en 38-årig man, det är allt jag vill säga. Jag bedömer alltså att det är sannolika skäl, vilket är den starkare graden av misstanke. Det briserade verkligen som en bomb, gripandet av honom. Att det var en svennebanan. Peter, va? Nej, ingen aning. Man hade aldrig hört talas om. Mannen greps vid 6:30 igår kväll. Och efter förhör med honom... Nobody expected that he was the killer. He looked like any nice, well-behaved, clean-shaven white person. Ganska tanig, smal, medelålders man egentligen. Kunde han verkligen ha gjort detta? Och han är ju på många sätt en lyckad musikant. Han är en skicklig musikant. Gitarr, bas och liknande. Det är en ensam person som har levt under ganska märkliga förhållanden. Man kan se hans utrustning att det inte är någon amatör.
he disguised himself quietly at night, killing undetected, body after body after body. Peter Mangs evaded the police by constantly shifting modus operandi, making sure that he didn't kill anyone whom he had any prior relation to, so the police could not trace who the killer was by investigating who the victim is. He was following a particular strategy of what's called lone wolf activism. These are the types of race warriors that you find within white supremacist groups going back decades. They see it as a way to destabilize society. It gives the sense that society is almost coming apart at the seams, which is exactly what they're trying to do by using the force of violence. Hur logiskt är det att begå grova kriminella handlingar? När man inte håller med om lagen så kan man inte definiera språket som du gör. Utan lagen blir det som du definierar den. Ja, precis. Man kan ju inte erkänna makten och därmed så är makten nullified, alltså om inte gjord. Gäller inte. Shot a black person and he knew exactly how that would make the police do, what the media would say, how the radical nationalist parties would react to that, what was going to happen in the immigrant community, so he felt he owned it. He was a self-created Aryan God. And as God, he also had the power to decide who has the right to live, who should die. En dag innan så hade de sparkat boll över gatan, klunga med araber som uppträder hotfullt och bestämmer sig för att inte bete sig. De sparkade fotboll över gatan? Ja, över Köpenhamnsvägen. Den skräcken som vi såg där, den har vi inte sett någon gång här i Malmö överhuvudtaget. Han lyckades med det när han sköt oskyldiga människor på öppen gata. Det är ju det fegaste man kan tänka sig, att bränna av ett par skott bakifrån i huvudet på någon när man står gömd liksom. Peter's only regret is that he didn't kill more people. Jag tittar inte tillbaks, jag tittar inte framåt, jag lever här och nu. Han kommer gående där. Många väljer att titta bort, inte synas. Peter Mangs ville synas. Han tittade in i allas kameror. Han ville verkligen ha den här uppmärksamheten. Peter Mangs en el banquillo de los acusados en Suecia. Peter thinks it's very easy to manipulate everyone else and get his way. He considered himself to be far more intellectual, far more superior than you and any other ordinary person. Vi som har följt detta vet ju att det här är kanske bara toppen av isberget. Jag tror att han har begått fler allvarliga brott än det han är dömd för. För mig började det här 2018. Jag var då dokumentärchef på ett stort produktionsbolag. Och då kom jag i kontakt med Kiki. Kiki är alltså den psykolog som Peter lärde känna när han satt häktad. Hon hade viktig information om Peter. Hon var väl den enda, som jag förstår det, som hon öppnade upp till. Med Kiki så satt vi och fällde tårar. Det var terapeuten alltså? Ja. Det var ingen terapi just, utan det var ett samtal bara som människor. Och där hade vi ett annat utbyte. Vi träffades på ett värdshus på hennes gata. Vi pratade i timmar.
Då berättar hon att Peter har erkänt för henne ett dubbelmord i Florida. Kicki var övertygad om att Peter talade sanning. Jag har bott i Amerika. Det var en frihetskvalitet som jag upplevde där och då. United States Declaration of Independence. Det står klart och tydligt att håller man inte med om lagen så gäller det inte. Under 10 års tid så vet vi att han har mördat, skjutit och försökt mörda människor. Under de här 10 åren så har han bott i Florida. Men så berättar hon en sak till som får mig liksom att tappa hakan. Hon har även fått en låt som heter Under the Radar. Och i den här låten har Peter placerat ut ledtrådar och koder. Om man kan förstå ledtrådarna så kan man förstå vem det är han har dödat. Jag satt där och tittade på det här pappret. Är det här möjligt? Så säger direkt henne att du måste ju konfrontera Peter med det här. Men Kicki träffade aldrig Peter igen. Hon hade varit sjuk. Cancer. Innan Kicki dog så fick hon mig att lova henne att göra allt jag kan för att försöka lösa det här. Så jag skrev ett brev till Peter. Jag är väldigt nyfiken på hur en talangfull musiker slutade som en seriemördare. Jag nämner inte någonting om låten. Det första brevet jag får av Peter, jag tror det var 48 sidor långt. Det är sida upp och ner om olika saker. Hallå ja, kul med brev. Jag skickar ett brev, han skickar ett brev. Så här idag, 4 år senare, är det svårt att tänka hur mycket det här har liksom ätit upp mitt liv. Jag har en stor familj, jag har 4 barn. Min fru börjar bli helt tokig på att bara sitta i de här papperna. Det här måste få ett slut. Jag tror någonstans att om jag tittar på den här tillräckligt länge så ska det bli som i en film där det bara blir tydligt att det finns kopplingar eller jag ser en kod eller... Det har inte hänt. John called me one night and told me this crazy story about this song that Peter Mangs apparently wrote in prison. You know, my first thought was this is just, the craziest thing I've ever heard. It's got melodies, notes, and lyrics. It's an ambitious piece of work. Feels like a puzzle. It feels like a riddle. It's like the storyboard with some sort of chronological order. Are there hidden codes in the actual keys and notes in the paper? So, yeah, I couldn't stop thinking about it. Det här är ett projekt som jag verkligen tror att jag kommer behöva er hjälp att ta mig vidare. Det ska bli jätteintressant att höra era tankar och se om ni ser något som inte vi ser i det här. My first feeling of it was like something has gone terribly wrong in the tropics. Getting into the car, something happens, and it ends with this classic riddle of like, I'm not here, I'm not here, where am I? Om man ska läsa den som en gåta eller ett meddelande, då är det ju några saker som man vill plocka ut ur den. Vad är det för brott? Vem har det drabbat? Var? Vilken tidpunkt?
kanske vad har hänt före, vad har hänt efter. Det är inte ovanligt med budskap eller kommunikation av terrorister och i synnerhet kanske ideologiskt drivna terrorister, att man lämnar ifrån sig budskap eller manifest och så. Men det är ju väldigt ovanligt med en låt, en musikalisk stycke. I got a safe house and I'll be quiet as a mouse. I hear tick-tock, I see a black Glock. Det kan vara att han pratar från offrets perspektiv. Det är väldigt catchiga ord. Amerikansk romanticism. Jag är Elvis i en Cadillac som kör iväg och jag har hämnats på er. He probably spent some time in creating this. There's a lot of, small details in it when it comes to, the melody and how it's written, and, it's handwritten and it's old school. It's really advanced to write that kind of music just from your head. Märklig känsla i kroppen alltså. Ja, fy fan. Jag kan inte spela den här nu med. Jag mår jätteilla av hela grejen nu. Ja. Pseudonymen Bill Booby. Varför är han inte sig själv? Och finns det någonting att läsa ut ur den här pseudonymen? Det skulle kanske kunna vara en nyckel, skulle kanske kunna leda till någon typ av förståelse, bättre förståelse av vad den här texten är. Av musiker som har träffat honom och sagt att verkligen att hans basspel var helt fantastiskt. Ja. Kommer han på hjärnan nu? Han har kommit in i ens hjärna på något sätt. Det är ju svårt och det känns jobbigt att erkänna, men det är ju också en bra låt. Ja, visst är det. I thought the lyrics were quite scary and unpleasant. The song is definitely about getting away with something. Från början så hade vi bara låten att utgå från. Men vi har hittat väldigt bra verktyg för att kartlägga Peter. Vi har fått tillgång till Peters dator. På Peters dator så fanns det hundratals bilder. Och de här bilderna placerar Peter på olika platser i Florida. I polisens förundersökning finns det en dagbok. Under juli 2009 åker Peter tillsammans med en vän och hälsar på Peters pappa Rudolf. Körde till Miami med Peter, gick runt på stan, badade på South Beach, gick på strippklubb i Fort Lauderdale och åkte till Meisner Park och tittade på judarnas fina bilar. Peter räknar iskallt med att ingen är beredd att lägga det här pusslet och ta reda på vad som hänt. Och att han kommer komma undan med det här. How are you, Tom? I'm doing well. Yourself, John? I'm doing fine here in Sweden. Jag har tagit hjälp av flera utredare i Florida. I'm ready, buddy. Som har fått ta del av dagboken, bilderna, låten. We'll obviously do anything that we can. When he returns to Sweden, we know that he's using a pistol, the .22, and then the Glock. It should be possible it happened in Florida just a couple of weeks before. We're going to see if Peter did any of these. Nu är det dags att åka till Florida och titta på olösta mord som jag tror Peter kan ha gjort. Det är på platser och tider som vi vet att Peter har varit där. Om 6 veckor ska jag försöka träffa Peter i fängelset. Först då ska jag konfrontera honom med allt jag vet. Förhoppningsvis kommer han erkänna vad han har gjort då. Om det finns anhöriga till offer så förtjänar de förstås att få veta vad som hänt. Har Peter gjort det här ska jag hitta hans mord. Good morning. Thanks for joining us. It's gonna be a sunny day here in Florida. It's gonna be a hot one. What are our top stories today on the news? We sure have a bunch. To him, like a lot of Swedish people, look at America as the land of opportunity, the land where everyone could be their own self-created best self. So I will go there and I will show myself, and there people will recognize greatness.
Each weekend there's a gun show somewhere in Florida. When Peter became introduced to that culture, that idea that you need to be ready, you need to do something, or you're a man or a mouse. You're born as a leader, you're a white man. Behave like a white man. You're gonna allow them to take away your land, your women, your pride. You have a responsibility to your fathers and to your coming sons. You need to defend your race. Peter was, wow. He found his mission. He became a believer. I will be the man who do the difference. Jag skaffade pistol i den vevan, ja. På huvudtalet, som cirkulerar. Titta, missar du? Vapenlagen i Amerika är skrivna för att när ni inte håller med så ska ni göra uppror. Ja, den är i dörren nu. Jag lärde mig att inte vara rädd. Nu ska vi till Dave Arenberg som är State Attorney här i Palm Beach. Försöka få veta vad förutsättningar det finns ifall vi hittar någonting på Peter och vad de skulle göra med det. Nice to see you. You too. It's important to investigate cold cases and make it a priority. These families have been victimized, and they're victimized a second time when their killer is out there not being held accountable for his crimes. If you find any evidence that Peter has committed a serious crime here in Florida, what would happen to him? If there is evidence that he committed murders here, then you don't get a get-out-of-jail-free card because it happened a long time ago. You need to find the names of human beings that were murdered in the United States by this nut job. And we don't necessarily need a body, but you need to have an identification of a human being. I have this song with me, and here's the music sheet. Okay. I'm just going to show you how. Oh. Under the radar, okay. This is the killer. Yeah. They do songs like this because they want people to know. He sounds like the kind of guy who would give you credit if you crack the code. Pleasure meeting you. Great to meet you. If John can make him confess to these crimes, it would go a long way. Var ju helt klart upprörda att det här kan ha hänt. Och har det hänt så vill de verkligen göra någonting åt det också. Jag ska träffa Jim Ratman här på ett hotell. Han är ju en militär i grunden. Han har varit i Afghanistan och stridit i något hemligt förband. Han har varit livvakt åt Barack Obama. Han har jobbat som polis här i Miami. Han har alla kontakter, respekterad. Han vill verkligen veta om Peter, en svensk seriemördare, har varit i hans hemstad där han har växt upp och mördat folk. John. At first, I really didn't know exactly how it was going to link and how the worlds would collide on this one. As we talked more and we got more into this case, it became incredibly interesting. I got to examine these hundreds upon hundreds of photos. I recognize all these locations. Is there a clue you're leaving behind in your photos? A lot of times there are. You know, I really wanted to see if I could connect the dots. When we tell John what it is that I found, I think it's going to blow his mind, and it's going to blow all you viewers' minds as well. I want to show you something. Try to stop just past that little number 1. So, John, I wanted to show you this. When I looked at these photos, I recognized this bridge, which is specific to getting into Key Largo and down to the Keys. You can tell by the blue walls, the power lines. We are actually parked right now in this exact spot that we know for a fact Peter was at
in 2009. This is the bridge. But John, here's what's more interesting about this. There's also an unsolved murder that happened right here around the same time that Peter took this photo. Jim har kunnat koppla Peter till exakt den här platsen där det är ett olöst mord. Och att han har varit här på den tid som det har hänt. Let's go examine this crime scene. 2 years ago, a woman washed up on the shore wrapped in a plastic bag, and their search for a killer has gone cold. So there was a body that was found here. It was washed up, found by a couple of local fishermen. Her name was Christine Kay. How do we know that he was here this time? Do we know when this picture From was his taken? passports. Oh, yeah. One of the reasons why I thought that this potentially could be a case, because Peter was here around the same time as Christine Kay. In fact, she only resided less than 10 minutes away from where Peter would be staying. October 27th, 2009, Christine Kay's body was found right here in these mangroves. 12 years ago, her life ended out here. She was a mother of one, but she also had a problem with drug addiction as well. I know that Peter hated drug addicts because his sister died of an overdose in 1990. Hans syster blir narkoman efter 8:e klass och hon dör av en överdos. Och det beskedet får Peter Mangs på alla hjärtans dag. Är det lite som terapi kanske, att sitta med det här? Ja, det får man nog säga. För det är det minnen eller är det från... Nej, min egen fantasi som har snurrat att så här kan det se ut. Vem är det här? Det där är Nina. Det är Nina? Jo. De två barnen var ju väldigt mycket tillsammans. Och klart är Peter väldigt störd av vad som hände för Nina. Hur jobbigt det måste ha varit för Peter. Jag vet ju att Peter var väldigt förbannad på utlänningar. Det var utländska personer som drog ner henne i hennes skit. Och sen har det ena fött det andra. På den stridsväst som hittades i lägenheten då när han greps så fanns det en sån här identitetsbricka med personnummer och namn och blodgrupp ingraverat som tillhörde hans syster. Den hade han på sig. That's, I think, part of what's happening with Peter and the dehumanization of others is he has resentment and anger and frustration stemming from his sister's overdose and feeling that those responsible for her death were immigrants. So to see the objects of his violence as less than human. When her body was found, she had a pillow that was actually put over her face. And a lot of times, killers, when they kill somebody and either they know them or they're ashamed of what they did or they don't want to look at their face, so they cover their face. And if you think of Koros, also covered up Koros. I thought that possibly could be a lead. It's just a way to not have to look them in the face, kind of makes it really personal. Det är någonting som Peter har gjort förut, vet vi. Så det är ytterligare en sak som kopplar Peter till det här brottet. So I almost wonder if he took these as a clue to kind of remember, relive that event over and over again. Look at these pictures and knows what he did. Rob, you've seen this picture as well? Yeah, you're looking at Blackwater Sound, and that's Gilbert's Resort right over the edge of the bridge. There was two other photos. One
the road that you need to take to get to Gilbert's resort. The other was a photo from on top of the bridge overlooking Gilbert's resort. Law enforcement actually went and canvassed Gilbert's resort, but they wouldn't have had a picture of Peter. No. So who knows? Maybe there's a local, maybe there's somebody there at Gilbert's resort, somebody that might remember something now that we have something tangible to show them. Man får ju lite så här adrenalinpåslag, för Jim här börjar bara slå ihop olika saker så bara mer och mer börjar peka på att Peter har varit här. Det finns saker i texten här som helt plötsligt make sense. You recognize this person? Nope, can't say that though. It would have been about 2009-ish. I don't know. No? This is a guy called Peter. He's in prison currently. He killed multiple people over in Sweden. Never seen them. No. That I recall. No? I've worked here 26 years. I could write a book. Hurricanes and all, right? Remember this person by any chance? Yeah, actually he looks familiar, but I don't know, you know, it's a lot of years, but he does look very familiar. But I don't know if he looks like somebody I know, or, you know, if I made it, maybe I waited on him back then, I don't know. Don't know. Welcome to the first and last stop in the fabulous Florida Keys. If you have any information that can help crack this cold case, call Monroe County Crime Stop. We've got to get to the bottom of what exactly happened. There's too many unanswered questions here. Has there been a lot of these types of cases in Monroe County? Have you seen something like this before? This was the one and only case I investigated or had any involvement in where a victim was actually wrapped in plastic like that. Right. Peter Mangs, he is a convicted serial killer in Sweden. He literally took these photos around the same exact time. Wow, that's fascinating. So his father and where he would stay is in Palm Beach County in Boca Raton. Same area that Christine K went missing from. Did you guys ever have any divers by any chance that went and looked in the mangroves where she was found? That discussion did come up. Okay. Why did he take the picture of this side access road? Where does it actually lead? It leads you right into Gilbert's resort, but it also leads you to a perfect little spot with no cameras, pitch black, where you can easily put a body right into the water. Interesting to see what they find. Yeah. Can you imagine if we found some jewelry items? We found stuff that belonged to Christine, giving that to her daughter, you know how priceless that would be? Yeah. Den likheten i det här fallet med fall jag vet om i Sverige, så måste väl det mest uppenbara vara att vi vet att ungefär samma tidsperiod så mördar Peter en annan kvinna i Sverige. Det är en kvinna som anträffar sig i bilen skottskadad. Den kvällen i oktober 2009 så står det en bil parkerad här. Han cyklar förbi den långsamt och spanar på bilen och stannar snett bakom den. Han kliver av och rör sig fram mot bilen. Han har handen på vapnet eller har vapnet redan uppe. Och så vitt jag förstår det rätt så skjuter han mot bilen och rör sig runt den. Min systers bortgång påverkar inte mina basala funktioner så mycket, utan fanns mest i bakgrunden. Men det blev fullständigt glasklart att någon kommer att få betala för det här. Tresford Persson and Christine was both white women.
We know that Therese Persson was killed approximately the same time in Sweden by Peter. That's a fact. The one in Sweden was with somebody of ethnicity when she was killed. And it's very possible that Christine could have been somebody of ethnicity at the same time. So that could have been Peter's motive. Could have been Peter's motive. Do you think there's anything more we can do? I don't. I think we've given it a look around. We searched. So it was always a possibility that something is still out here somewhere, but wasn't found right now. Det är så här man hittar saker, genom att bara fortsätta. Försöka hitta saker som kan avgöra vad som har hänt. Jag har ju gått igenom alla brev som Peter har skrivit till mig och tänkt om det finns några ledtrådar där i skrivet, frivilligt eller ofrivilligt. Och han beskriver den här raksträckan. Du måste pröva att åka den här raksträckan. Det här är en raksträcka utöver det vanliga. Och det är precis där Jim kopplar ihop ett olöst mord. Hej Peter. Hoppas allt är bra. Peter vet ju om att jag är i Florida nu. Jag skickar hela tiden brev till honom. Så försöker jag baka in enkla frågor som kan ge mig ledtrådar och ytterligare koppla honom till de här olösta morden jag tittar på. Jag körde direkt ner till Key Largo och bodde på ett ställe som heter Gilberts Resort. Det var omringat av mangroveträsk och låg under en bro. Känner du till det? Var inte du här 2009? Jag tror att Peter ser mig som en vän. Jag kan ju inte säga att jag är hans vän, för att då skulle jag inte ljuga för honom och ha en sån dold agenda som jag har. Men jag är genuint intresserad av honom och hans personlighet, så att mina frågor är ju äkta. Jag vill ju veta mer hur han tänker och varför han tänker som han tänker. Nu fick jag ditt brev. Tack för det. Key West är fattigt och inget att se, vill jag mena. Om du har vägarna förbi Bocka kan du snacka med farsan. Visste ni att min far aldrig hört mig spela? Överhuvudtaget. Planen var ju från början att åka till USA för att lära mig sjunga och göra låtar. Nu så ska vi åka hem till Rudolf, som är Peter Mangs pappa. I ett brev så skrev Peter att om man någonsin skulle göra en film om hans liv så skulle den enda andra karaktären förutom han själv vara hans far. Peters far flyttade från Sverige till Florida på 90-talet och har bott i Boca Raton sedan dess. Peter came as a punk from Malmö. Long hair, vegetarian, a little bit funky. And Rudolf Mangs is an ordinary man. Much more, German discipline. And Peter liked the discipline. It didn't take long before Peter had a decent military haircut and start eating grilled meat and behave like a upright white person should. He's a strong anti-communist, a strong white nationalist. Peter got the basic political perspective and worldview from the kitchen table conversations, predominantly from the father that he admired. Jag har ingen aning om hur han kommer reagera. Han kanske blir rasande och bara smäller dörren. Det är det här huset på högersidan. Hallå? Rudolf? Hej Rudolf, mitt namn är John Mork. Mork. Jaha.
få träffa Rudolf känns som en otroligt viktig pusselbit om man ska försöka ta reda på vad som hände med Peter i Florida. Får jag gå upp och kolla? Ja, naturligtvis. Här bodde alltså Peter när han flyttade hit 96. Vi vet ju att det är under en period som han har blivit totalt radikaliserad och mördar folk. Som far så måste du ju ha märkt någonting. Här är du Peter. När han var här sist. Det hör ihop, så här hör kortet ihop. Okej, men det... Nej, jag ville ha ett separat foto utav honom och jag klippte det då. 2009 då, eller? Jo. Peter beskriver ju lite att han gjorde det han gjorde för att han inte såg något annat val. Att han kände sig bestulen på självklarheter i Malmö och så. Det har ju att göra med det här grundsocialistiska tankar att man ska vara snäll med att ta hit folk och det ska hit och det ska hit. Och vad fan slutar det med då? Vad har ni i Sverige nu med gängvåldet och det här? Varifrån kommer det? Ingen jävel vågar säga rakt ut. Att det är invandrare? Ja. Är det inte så? Men ja, han har samma syn på det här som jag har. Nej, jag saknar honom faktiskt för att han hade så många goda sidor. Humor har han. Och arbetsdisciplin och sådär. Vi byggde ju om lite i hans lägenhet i Malmö. Och det var väldigt skojigt att hålla på med det. Var det efter han hade bott här och sen flyttat hem till Malmö? Ja. Ja, det var en fin tid. Du märkte inte av då det han hade påbörjat där då? Nej, naturligtvis inte. Ja, vi åkte ju och sköt också på skjutbanan där. Det gjorde vi, ja. Och han var ju duktig på att skjuta. Jag har lite problem med synen så att jag är inte så bra på skyttet. Är det här den enda vapnet du har, eller? Nej, jag har flera. Vad är det här för något? Det är en Beretta? Ja, 22 kaliber. Den är tyngre än vad man tror när man ser så. Ett ryskt armégevär. Jag har några fler vapen där i den där. Den där var lite... Är det här en Smith & Wesson? Ja, det är en Smith & Wesson Magnum. Grymt vapen det där. So you got the revolver? What does it say about Rudolph that he has so many guns? That's a lot of firearms that he has. I mean, I'm not surprised that people own a few, but he's got a serious collection going on. Jag vill ju veta vilka vapen som finns i det där huset. What do you think this is? För att kunna veta vilka vapen som Peter har haft tillgång till när han har varit här. It's just a design I haven't seen. I'm used to the old Berettas from the military days. Det har ju funnits tillgång till många vapen. Förmodligen så kommer ju några av de här fallen vi tittar på stämma överens med den kaliber på vapen som finns i det här huset. Känner väl ändå att han inte berättade allt. Det här var väl ändå en bra start och någonting att bygga på. Få veta mer om hans liv och Peters liv. It's a tragedy, most serious loss of life of any terrorist attack that occurred in the United States. It was an act of cowardice, and it was evil. When Peter Mangs arrives in the United States, it is at a pivotal moment in the white power movement of radicalization. He's in Florida. He begins to consume this literature of hate. The
flanks of Aryan nations. The white power movement in America and his father's influence, those things came together in a very tragic way in his life. And his father essentially says to him that you've got to give up playing in an N-word band, loving N music, and basically embrace the culture of white supremacy. Peter Mangs är väl insatt i olika former av rasideologisk litteratur. Man ska jobba i det fördolda. Man ska gå under radarn enligt en metod som kallas för det ledarlösa motståndets taktik. Peter Mangs carried out his crimes with the assumption that if you prey upon people of color, Muslims, immigrants, this would precipitate white fears of black criminality. If, in fact, there are any crimes by these outgroups, white people will respond by cracking down. This ballet of fears, this kabuki dance, if you will, of racialized fears, gives rise to a race war. You know, John, this is by far the biggest case Boca Raton Police Department has ever had. 10 years ago, December 12th, 2007, Nancy and Joey Boquicchio were found murdered in their SUV in the Town Center Mall parking lot. Investigators have combed through more than 2,000 leads. Police searched across the country for the man who killed a Boca Raton woman and her daughter. Just beg of you, if there's anything at all, please. Can anyone have peace when their daughter was tortured? I was a morning show reporter for our local NBC station. It was truly just unbelievable. It's a story that will sit with us for all of time because of the disturbing details and the tragedy that it encompassed. I get in the car, I lock my door right away, whether I'm alone or with my children. It's a fear that still exists. Responding officers found Nancy Boquicchio and her 7-year-old daughter Joey bound and shot. Nancy's daughter, Joey, was only 7 years old. And they went to the mall in December of 2007. And it was on their way out. So she's ambushed by her vehicle after putting her child in. And what happened when they came to the car? Put a gun up to them and force them right into the car. And what are you going to do at that point? You do whatever they say. Do whatever you say. You're going to protect your baby. And I know for a fact that Peter was in this mall. It's in the diary. Peter Mangs is no ordinary criminal. He is a terrorist, and his motive in Malmo was to create chaos. And I believe that was his motive here too, in the most extreme and evil way possible. Security guard comes up on this scene. The engine is running, both doors are open, and both Nancy and Joey were shot point blank, killed. What kind of a monster does that? To do it in such a horrific way that had such shock value at the entire community. Can't understand how you would do that to a mother and a child. It's. Why did Peter kill people? He wanted to put fear in people. Even today, 14 years later, people pull up to that mall of Town Center. They still lock their doors when they put their child in the car. To do something so shocking and so disgusting, that's what somebody like Peter would want to instill on an entire community. That people will never forget it. Investigators have combed through more than 2,000 leads in hopes of finding the killer. Det är ju ett fall som jag har väldigt svårt att se att Peter kan ha gjort.
för att det är ett barn som har blivit skjutet. Så börjar jag tänka mer på det här. Kan det finnas ett motiv i att sätta en hel stad i skräck? Kan det vara någonting som skulle kunna starta det här raskriget han ville uppnå? Försöka se ifall det finns någonting mer att gå på. There was a case that happened 4 months prior, but that victim survived. I want to introduce you to somebody that's going to give you the first-hand encounter of exactly what happened, because he was the first one to talk to this survivor. Ross. My name is John Mark. John, pleasure to meet you, Ross. Ross was a first responder, and police think that this could be the same perpetrator in both cases. Come take a look. So this is a composite sketch that she was able to provide to detectives based on Jane Doe's eyewitness. You ever seen that before, John? But this looks like Peter. It looks like our suspect.